Jag ska ha en låt där jag kan gå in och egentligen slakta till den låten. Jag ska ge allt när jag hör den låten. Det är ju inte mycket svårare än att man egentligen nästan är en forskare som vet mer än vad alla andra vet. Vi sätter Sverige på kartan genom musiken, vilket Max Martin får stå för. Jag gör det genom fotboll, han gör det genom musiken. Jantelagen är helt borta och det älskar jag. Ibland måste jag bara gnugga mig i ögonen och knipa mig i armen och förstå att det här är mitt liv och jag är vaken. Ta världen med storm. Vi är inte här för att vara en del av världen. Vi är här för att ta över. EM-låten. Nu ska jag säga till hur det gick till. Såklart vi ska ha en EM-låt. Det skulle inte vara vilken som helst. Utan jag, Lars Rist och chefen Håkan satt hemma hos mig, käkade en middag. Och då kom frågan upp. Zlatan, hur gör vi med EM-låten? Och det tog mig ungefär någon sekund att tänka till. Jag vet vem som ska göra EM-låten. You're my lover, undercover. You're my secret passion and I have no words. Nej, jag talar. Det är dig jag talar till med de här orden. Jo, men jag vet. Jag sitter här och låtsas spela opera. Låtsas spela opera. Jag ringde ett samtal och jag fick ett ja innan jag hann avsluta min mening. Och den jag ringde var Max Martin. Zlatan går iväg och kommer tillbaka efter ett tag. Håkan, vi ska jobba med den bästa, Max Martin. Då. Och sen, det som hände sen, sen pratade jag naturligtvis flera gånger med Max Martin och frågade honom. Ja. Kan du göra det här och ställa upp på det här? Ja, ordagrant säger jag liksom att när Zlatan ringer och säger att jag ska göra en EM-låt, då gör man en EM. Vem annars ska göra EM-låten om inte vår egen Max Martin? Han är för mig och för alla i hela världen den bästa musikproducenten som finns. Och han är från Sverige. Det är klart han ska bidra med en EM-låt. Och han ställer upp i alla lägen när Zlatan ringer. Så även om inte han hade haft tid eller vilja att göra låten hade han varit tvungen. Nej, han ville göra den med kärlek och från hjärtat direkt. Nej. Så han jobbar på det. Det kom en version. Jag fick höra den, skicka tillbaka den och sa det är absolut inte okej. Och då sa jag det till Max Martin. Ja, jag tror att få kritik och vara på den nivån, det är man inte van vid. Hej allihopa! Hej allihopa! Så här är det att idag så ska vi göra lite hype-material inför alla arenaprylar så att vi vinner den här skiten. Och du vet så här, alla brossorna, de har vi redan med oss. Du vet, de håller på rygg, alla G's, de är där. Nu är det bara alla, du vet, svennepapporna som ska med. Zlatan, är det sant att du ska börja i Manchester United? Är det sant? Alltså, ambo, jag svär! Nej. Det är som när jag spelar själv fotboll, för jag har kritik. Jag vet bättre än alla andra. Ingen vet bättre än mig. Fast man måste ändå lyssna ibland. Beroende från vem kritiken kommer ifrån. Och nu kom den från mig, så okej, då får jag jobba ännu hårdare som Max Martin. Ja, min inblandning i EM-låten började när Martin bad mig om hjälp. Jag hade precis landat i LA och kom till hans studio och fick höra att de hade gjort ett första förslag på en låt som Zlatan hade tydligen sågat ganska ordentligt. Så Martin frågade mig om inte jag ville hjälpa till att ta fram ett andra förslag. Och jag självklart vill jag det. Och jag har lärt känna Zlatan nu genom åren genom Martin. Han har skjutsat runt mig i sin bil ibland och blastat musik som han gillar svinhögt. Ofta svensk tung hiphop.
Så jag har ändå lite koll på Zlatans musiksmak. Hela Sverige ska bara vilja få en kraft i låten, en push, adrenalin när vi hör den och bara liksom få ut det genom fotbollen och fansen ska få ut det genom glädje. Genom den supporten vi behöver, den, ja, all den kraften, energin, de brukar komma med och mycket mer. De här killarna tillsammans, jag vet inte hur många Billboard 1 de har. Nej, det är bara Paul McCartney och John Lennon som har fler om med Max Martin. Den här låten ska liksom, vare sig det är på Stureplan eller om det är på Harrys i Karlshamn, så ska låten vara en sån jävla drinkbordsvältare som alla bara ska flippa till. Bara välta bordet och bara... Så jag ringde min kompis Oskar Holter som är Värmlands hårdaste syntare. Och vi behövde Sveriges två coolaste rappare som är Frej Larsson och Joy. Är ni pepp på det? Ja! Fan vad kul! Fet stil! Nu gör vi det här! Ska vi köra det? Så då bara drog vi ner och bara matade in den här jäveln i massa olika rundor. Och sen bara blev den färdig. Man blev sjukt jävla glad och kände sig jävligt hedrad. Men en liten del av mig är också så här, jag är inte chockad. Det är väl klart att jag förtjänar det här nu när jag har jobbat så hårt. Att något sånt skulle komma förr eller senare. Så kom nästa version och då sa jag, då klickade jag direkt. Då sa jag, nu har vi fått den. Det här är låten som ska få oss att vinna EM. Vi ska vara glada att vi har Max Martin och han har ställt upp på att göra en låt till oss. Så det är honom vi ska tacka för att jag ringde eller att jag tvingar honom. Det är ju inte mycket svårare än att man egentligen nästan är en forskare som vet mer än vad alla andra vet. Och är villig att lägga ner mer vaken kraft och fokus på att veta mer än vad alla andra vet. Vi har även Kjellbäck, Schuster, som är bakom låten och han är fostrad av Max Martin. Så den nivån jag spelar på, det är den nivån Max Martin är på, så även artisterna har gjort det fantastiskt. Jag är bäst på att skriva texter av alla som finns. Ibland måste jag bara gnugga mig i ögonen och knipa mig i armen och förstå att det här är mitt liv och jag är vaken. Och jag är bara 21 och får göra allt det här. Och att Zlatan tycker den är fet och säger att vi spelar på hans nivå är ju ännu sjukare. En sån glädje när sådana människor ställer upp och vill väl till något positivt och till något så stort som EM. Så vi är glada. Max Martin är glad. Nu ska vi göra Sverige glada. Jag har också en liten surprise. Vi är just nu hemma hos Max Martin, vilket känns svingrymt att han har bjudit in oss. Och de vill jättegärna ha ner här lagkapten och två stycken till som är de bästa på att sjunga i landslaget. Så kan vi spela in stönder och lite kör där som tre personer. Olle var lagkapten och några som kan sjunga. Jön, du ska sjunga. Jaha, var det god? Ja. Ta med dig en till också. Ta med dig en till som du känner och kan sjunga. Micke! Du har bra röst. Ja, Micke har. Du har bra röst faktiskt. Ja, Micke har. Hallå, gick det bra? När jag kom in i svensk fotboll, jag gick igenom så många väggar för att få till det på
på det sättet jag är och vem jag är. Så, och det blir samma sak med den här låten. Ja, nu är det liksom, nu är det på riktigt. Där ute är ju bara, nu är det allvar. Är du en av oss, när du har kunnat slåss? Är du en sån som vet att inget annat spelar kvar? När jag lärde känna slöten så gav mig skit en gång ju. Så klipp dig. Så här, för det har långt hår. Sen var det någon som skaffade det. Styrkan ligger i hörnet. Ja, just. Ja, nu är det liksom, nu är det på riktigt. Där ute är ju bara, nu är det allvar. Men kommer det så sant? Är ni redo då? Ja, vad ska vi göra? Ni ska gå in och sjunga i mikrofonen. Tänk mig som har spelat in musik här, grabbar. Det är ingen press nu. Kör igen, snälla. Var hemma hos Max Martin var grymt. Det var en chock och det var helt fantastiskt. Det är på riktigt nu om vi säger så. Inget larm, inget skoj här. Det är kanske inte någon dröm man haft, men det kändes ganska overkligt. Och nej, det var lite nervös till en början, men jag tycker det släppte ganska bra. Jag är ingen artist, utan den biten låter jag Gudetti ta hand om. Han ska få stå på scenen och sjunga den låten. Även om inte han vill ska tvinga han ska sjunga den. Men han kommer göra det själv, för han är en artist, både på plan och utanför. Ja, man kan ju faktiskt säga att man har sjungit, spelat in lite i Max Martins studio och han har producerat. Det är inte många som kan säga. Och de som säger det ligger förmodligen någonstans på någon topplista någonstans i världen, så det är stort. Vi kan köra mitt team då. Mitt team, ditt team. Bra koll där alltså. Fett fint. Vad Mikael där. Fan, jag såg Jonna kom in i det helt, man. Han började köra moves och det. Mitt team. Det var lite ljus. Putta hårt, jag tror den är som bakom. Ge den till han som är absolut sämst på att ta bilder i hela Stockholm. Ta en min då, för att du har världens sämsta kamera. Nej, men det här, ja, den här kommer massa. Nu räcker det. Ja, där har vi den. Nej, men om inte kyssa har jag inte. Du har väl samma kamera som alla andra, Johan? Exakt samma mobil som alla andra. Nej, det har jag. Jag vill också lägga ut min bild. Det som just hände var att landslaget hade sin första, liksom, de har träffats idag allihop och det är lite så här, vem ska jag hänga med, vem är ny i klassen? Alla, de flesta känner säkert varandra, men alla känner säkert inte varandra. Och det kändes som att vi kanske var de första som sa till dem, ni kommer vinna, eller Zlatan har ju såklart sagt det hela tiden. Men det kändes som att nu alla började fatta att mina läppar kommer röra. Det är fler än bara Zlatan som tror vi vet. Man bara, ja, det... Ja, men alltså det fanns ett gäng där som var fullt fokuserade på att vinna. Det kände man. Vi är på Gröna Lund och vi ska precis köra premiärstart för Frej och Joys sommarturné. Och vi ska äntligen få köra mitt team live. Vi gjorde det i Nyhetsmorgon med halva uppsättningen av 25 kilo konfetti. Så den här gången så ska vi pressa på rejält och spränga stället. Vi har aldrig egentligen känt igen oss i fotbollssammanhanget och så här,
och känt oss delaktiga i en så här EM-grej. Och tänkte så här, kan vi göra det mycket större den här gången? Så att folk som vi och folk som vi ser upp till och som vi ser borde vara mitt team faktiskt blir inkluderade den här gången. Att backa upp, få med sig hela folket på en sån pryl, det har varit visionen. Nu startar jag. Mitt team. En, två, tre, fyra. Mitt team. Mitt team. Ja, men vad ska vi göra med det? Nej, okej, bara en sämre. Mitt team. Kan man stänga till lite då? Nej, det finns ingen. Okej. She's gonna be bananas, man. She's gonna be bananas. Bonkers. Den här låten betyder otroligt mycket för nya Sverige. Vi är ett nytt land. Vi är ett land som vill fantastiskt mycket. Vi är ett land som är positiva, som visar glädje och inspiration och som tror att allt är möjligt. Ingenting är omöjligt. Låten är fantastisk och den är inte ödmjuk direkt. Vi ska hem med guldet. Så det är ett nytt Sverige. Det är ett Sverige som är lite kaxigt och tror på sig själv. Och jantelagen är helt borta och det älskar jag. Den beskriver den nya generationen, den nya Sverige, och när jag kom in i Sverige, svensk fotboll, jag gick igenom så många vägar för att få till det på det sättet jag är och vem jag är. Så och det blir samma sak med den här låten. Okej, jag är inte jättefotbollsintresserad, jag kan inte jättemycket om det. Hur gör vi en fotbollslåt som handlar om mer än bara fotboll, som talar till alla och som alla kan relatera till? Jag tror att den här EM-låten är bra för Sverige och för det nya Sverige. Jag tror att det förenar människor. Det bygger på sammanhållning, mitt team, en stark känsla, en låt för hela Sverige. Gemenskap är ju det handlar om i slutändan. Och det var väl det som var nyckeln till det hela. Mina damer och herrar, varmt välkomna till Gröna Lund. Mår du bra? Det är fan inte varje dag man står på taket på en rosa polisbil och presenterar dagens akt. Då ska vi hälsa välkomna två artister. Vi kommer börja med en tjej som heter Joy. Och sen kommer Frej Larsson. Nej, men alltså resultatet är liksom en låt utmejslad i kirurgisk precision med målet att hypa igång inför en viktig match liksom, eller sådär. Det är ingen slagerlåt eller vad man säger, Melodifestivalen. Det här är på riktigt. Allt det andra, med all respekt för dem, det är okej. Men det här är på min nivå, så now we're talking. Nej, men alltså, vi kommer att vinna det. Det är det som kommer ändå, att Zlatan kommer att sätta sina läppar på den där bucklan. Om man inte har det mindsetet
utan tvivel på sin egen förmåga så sätter man käppar i sitt eget hjul. Vi ser ju redan att vi står där med pokalen allihopa och sjunger låten tillsammans. Nu ska alla andra bara veta det också. Ta världen med storm. Vi är inte här för att vara en del av världen. Vi är här för att ta över. Boklan. Och sen händer det riktiga saker. Och låten spelar samtidigt som jag lyfter den.